ett visst lätt eller måttligt snöfall. I västra mest uppehåll. 3-10 minusgrader. Lapplands fjälltrakter. Sydlig eller sydostlig vind. På kalfjället fritt. Ja, det Ragnar. Oj, oj. Ja då, det är för hyfsat. Ja. Ja, ser du, ja. Men då är det ganska... Ja, den kommer just ingenting. Mm. Ja, just. Ja, just. Så det var 8 grader. Jag har inte tittat på knoten. De säger att det ska bli kallt i natten. Mm.
handskar, hjälmar, allting. Han kommer, hämtar pucken på emellan cirklarna. Han kommer skjuta, gör drag, vi missar! Ja, vad var det vi sa? Han lägger pucken på ena sidan, han kastar sig efter, lägger tillbaka in i banan. Nu är det glädje i svensk lagermatch. Jösses! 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 Han väntar på att få klartecken, kommer lite grann från höger och så gör han en drag igen, så skjuter han. I mål! Oh! Oj, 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 oj! Det är fullständigt otroligt! Nu tar du dem, ljuder ut i högtalaren mitt igen och glädjen är otrolig!
Det ingår i förmiddagsradion i Radio Dalarna P4. Jag ska säga att du som finns i telefonen heter Ingrid Danielsson, bor i Ludvika. Det är väl riktigt? Ja. Jo, jag har tagit skott av en doftranka som det varit en stor frukt på en gång. Och nu har den där stått i flera år. Och tror du att det blir någonting på den? Ja, nog blir det blommor så småningom på den. Men Ingrid, det är inte så konstigt att den står stilla under vintern. För att doftrankan, den går nämligen i lite vila den också. Så den för en ganska tynande tillvaro under vintern. Jaha. Så att du får vänta nu och se när du kommer framåt vårkanten här lite längre fram om att du börjar på och ska få lite knopp i den. Och får du inte det, Ingrid, ställ gärna ut den under sommaren. Jaha, ja, ja. Uppdraget, telefonen hit är 023 18730 och jag har Bertil Kinström med mig. Hej på dig. Hej, hej. Jo, du, jag skulle vilja veta det här eget som är som väldigt debatt om. Jag hörde att det skulle kunna bli 1000 svenskar som jobbar där nere. Och låt oss säga att de har 50 000 med resor och allting i månaden. Det är ju 5 miljoner i månaden. Är det Sveriges skattebetalare som ska betala det också? Eller finns det någon kassa inom EU som ska betala? Vi får försöka snoka lite grann i det här. Ja. För att det här är en... Och du vet, det är inga gruvarbetare från Grängesberg som får något jobb i Bryssel. Ja, Bertil. Och du, en sak till. När de sitter där nere i Bryssel, inte ett nickel de kommer att betala till Sveriges statskassa. De blir säkert skattebefriade också. För ja, de jobbar ju utomlands. Mm. Och jag är ingen sosse alltså, men jag tycker att rätt ska vara rätt. Ja, Bertil, det här är ju bedrövligt alltså. Jag blir så förbannad så jag tror jag spricker.
temperatur. I eftermiddag 12-16 grader. Därefter minskad molnighet och i natt nära noll. Nordvästra Svealand. Svag vind. Övervägande mulet och i västligaste delen till en början tidvis regn. I övrigt mest uppehåll. 8-15 grader. Ikväll lättande molntäcke och sent i natt möjligen frost. Södra Norrlands kustland och inland. Svag vind. Halvklar till mulet och fram på dagen på en del håll någon regnskur och 8-13 grader. I natt uppehåll och lokalt nära noll. Thank you.
Vi lever ju i en Kalle Anka-kultur i Sverige som hela Västeuropa. Denna eviga debatt bland socialister, vad den sanna socialismen är. För det första var det ju en satir det där, det var ett skämt. Du bör ha ett visst sinne för humor om du läser det där. Man bör ha ett visst sinne för sens också. Jag märker typiskt att du inte svarar på frågan. Det kan jag visst svara på, jag glömde göra det. Ja, men det är det som är poängen och du klarar inte det inom en offentlig sektor. För att vänta, ska du få se. Du har inte läst på. Nej, men vi skämtar med dig därför att du inte har läst på. Det här är den svenska vänsterns intellektuella kollaps. Nu när man pressar dig så säger du, ja, vi håller med att vi måste ha en socialliberal. Var har du nattmössan? Tala om vad som är fel. Men vad som spökar här, det är den gamla kommunismen som du är inte, som tycker att socialism måste användas. Du är enfaldig också. Du är en enfaldig illa underrättad. Jag tycker alltså att det är oacceptabelt. Jag vill fortsätta här. Stockholms läns landsting är en kommandoekonomi. Och det är typiskt. Nej, men vi talar förbi varandra. Ja, du förstår ingenting. Karlstad 23, Falun Lugnet 18, Gävle 17, Särna och Östersund 19, Storlien Visjövalen och Sundsvall Härnösands flygplats 17, Umeå 16, Gunnarn och Jokkmokk 15, Haparanda 16, Kiruna flygplats och Katterjokk 14. Oslo hade 23 grader, Helsingfors 17, London 18, Paris 19, Nice 29. Berlin 18, Wien 26, Warszawa 20, Moskva 15, Malaga 24, Rom 28, Aten cirka 31 och New York hade på middagen 27 grader.
Du, har du alltså valt bort ditt så att säga, yrkesverksamma liv som datatekniker för att, så att säga, vara mamma nu och ja, muslimsk kvinna? Nej, det har jag inte alls. Utan det är mer att jag känner att det räcker för mig. För min egen känsla och min egen säkerhet och styrka så räcker det att konstatera att jag är kvinna. Jag behöver inte tävla med männen på deras villkor. Som jag tycker att vi gör, många kvinnor här i Sverige idag. Men du tycker inte liksom att det är så att säga att nästan i alla fall ta ett steg tillbaka som kvinna, eller? Ja, det är det man alltid tycker och det är det jag tycker tvärtom. Jag tycker att jag tar ett steg framåt. Att lösgöra sig från tvånget att vara både och. Va? För att jag menar, dagens kvinnobild här i Sverige är ju sammansatt av allt från husmor i rutigt förkläde till nätstrumpor och kavaj och attachéväska och bilmekaniker. Va? Och det tycker jag är större tvångströja. Förbud mot vapen. De bosniska serbernas offensiv mot enklaven Gorazde i östra Bosnien har tvingat upp mot 2000 människor på flykt. Invånarna flyr från byarna in mot staden Gorazde undan de bosniska serbernas artilleri och stridsvagnar. Sport i den första SM-finalmatchen i ishockey vann Modo ikväll mot Malmö IF med 6-3. I studio 1 tisdag. Socialbidragen skenar iväg. Höga hyror och sämre service gör mönsterområdet till spökstad. Och fransk-norsk fiskekonflikt utvecklas till regel. Buongiorno Italia 3, kapitel 1, program 4. Buongiorno a tutti. Buongiorno. Prego, Laura. Vuole dire al nostro giornale che... Oh, where's the lighter? Heroin cooks now, time to feel higher. But wait a minute, your heart skips a beat. On your back and now you're dead meat. So how you feel for dying for nothing? Sweat pours down and you're huffing and puffing. And you're praying to God, please save me. I'll be good and swear to behave to see. It's a problem, a deal of this. You take your life and...